Om du försöker göra en automatisk innehållsförteckning och det inte funkar, så beror det förmodligen på att du inte har talat om för Word vad som är rubriker. Kolla här, jag har markerat min första rubrik, men här uppe så står det att den är normal, inte att den är en rubrik, vilket borde ha stått. Om du har varit superkonsekvent genom hela arbetet med hur du har formaterat rubrikerna, så finns det ett väldigt snabbt sätt att fixa detta. Markera din första rubrik och välj sedan markera all text med liknande formatering. Då kommer Word att leta upp alla ställen där du har den här formateringen och markera samtliga. Och du ser att det är mina rubriker här. När det är gjort så högerklickar du på rubrik 1 och så väljer du uppdatera rubrik 1 så att markeringen matchas. Och då fattade Word att allt som var markerat är rubrik 1. Sen har jag underrubriker i mitt arbete, så jag behöver göra exakt samma sak med dem. Jag markerar vilken som helst av underrubrikerna och så väljer jag markera all text med liknande formatering. Och sen högerklickar jag på rubrik 2 och väljer uppdatera rubrik 2 så att markeringen matchas. Och när det också är gjort, då kan jag gå till den sidan där jag vill ha innehållsförteckningen. Och så väljer jag referenser, innehållsförteckning och automatisk innehållsförteckning. Och där var det färdigt.